fjäng. Jag grävde upp ruttnande Britta. Hon hade likmaska kvar i sin fitta. Och jag tog tag i hennes halvruttnande kropp. Och in i hennes lida körde jag vid min hona snopp. Och jag var på topp. Sedan efter en glada stund så gick jag och knullade med min grannes hund. Han har stort tag och sög hans bung. Knulla hunden i munnen, den knullar jag grannens fru. Det gjorde jag just nu. Och sen så fick jag faktiskt se att grannen hade en stomi på sig. Och inte bara nog med det, han hade även leukemi. Men det gick ju bra det tyckte och jag. Men jag kunde knulla i revolen ändå. I revolen på grannen och hans fri. Jag knullade dem som en gny. Och sen så var det inte nog med det. Jag knullade med en rullstolsburet CP och runkade en spruta dö över hela honom. Och sen så var jag jätteglad. Men då skulle jag nog hemåt dra. Men då kände jag en sådan jävla avtänning. Så jag ville knulla med liket av Christer Glenning. Iklädd klänning, ja. Ja! Oj, jävla underbart jävla skyddrag. Jag var med min koprofag. Vi hade semestrat i Prag. Det hade vi till lag. Och ja, nu tog låten slut här. Adjö. Lägg ut sugare i bägge och släpp ändå!